Hej Hej! Samuel Klippfalk! Hej! Hej! Du är kommunalråd i Solna. Ja, det stämmer. Och där har ni styrt ganska länge, berätta. Ja, precis. Kristdemokraterna har varit med och styrt i Solna sedan 1998. Och nu är vi inne på, ja, vad blir det, vår sjätte mandatperiod då kanske. Och nu styr vi med Alliansen plus Miljöpartiet då. Vi är en blågrön koalition och jobba på för att hitta bra lösningar för Solnaborna varje dag. Det är ju inte en ovanlig kombination. Västra Götalandsregionen styrs ju på det sättet och också Stockholms stad. Och även i Region Stockholm så är det ju på det sättet, så att man har helt rätt i. Så att det finns på lite olika ställen. Och då så gäller det att kunna nå samförstånd kan jag tänka mig. Men vad har du för ingångsvärden i det som kristdemokratisk politiker? Ja, nej men ofta så börjar man ju kanske med någon typ av, vad ska man säga, sakfråga. Det här är en fråga som måste lösas. Och då måste man hitta tillräckligt mycket gemensamma beröringspunkter med alla de andra fyra partierna för att man ska kunna nå fram då, helt enkelt. Och som kristdemokrat är det ju väldigt tryggt att ha ideologin i ryggen för att kunna nå fram och hitta kompromisser. Det handlar ju alltid om att ge och ta i politik såklart. Men med ideologin i ryggen så vet man att ja, ungefär var man kommer att hamna varje gång. Det känns tryggt. Och när man är tydlig i sin egen ideologi också så vet nog säkert dina samarbetspartner ungefär vad du kommer komma med för idé. Ja, jag tror att det är väl inte så jätteofta stora överraskningar kanske. Sen kanske inte de alltid håller med och så får man diskutera saker. Men det hör ju till. Vilka områden är det som du ansvarar för? I Solna så är mina huvudsakliga ansvarsområden äldreomsorg, där jag är ordförande i omvårdnadsnämnden. Och förutom äldreomsorg så ligger också omsorg, alltså LSS, ja, insatser och så inom min nämnds ansvarsområde. Så det är en stor nämnd i så att säga, ekonomi och volym sett. Sen utöver det så har jag också ett ordförandeskap i något som heter Trygghetsrådet, där vi samverkar med polis, fastighetsägare, andra intressenter runt om i Solna stad för att skapa en trygg stadsmiljö och samverka. För ofta blir det ju så att om polisen gör en insats och om staden gör en insats så kanske det blir mer än om man inte hade koordinerat insatserna tillsammans. Så att vi arbetar tillsammans och har ett bra samarbete. Du har nämnt för mig att du är intresserad eller du tycker det är viktigt med personalismen och subsidiaritetsprincipen. Ja. Kan du berätta lite grann, dels vad de innebär och hur de liksom påverkar ditt beslutsfattande? Ja, precis. Ja, men om vi börjar lite med subsidiaritet så tänkte jag att man brukar ju prata om att subsidiaritet innebär att man ska stödja lägre nivåer i samhället så att en högre nivå i samhället ska stödja en lägre nivå. Och att beslutsfattandet ska ske så nära de som det berör som det är möjligt då. Och då tänkte jag väl ta ja, men ett ganska aktuellt exempel, och det handlar ju om en utredning som nyligen har tagits fram av ja, regeringen, där det är miljöpartistiskt råd, tror jag det är, från Uppsala eller någonting sånt, som har gjort en utredning gällande det som numera heter pedagogisk omsorg, eller dagmamma i dagligt tal då. Som då föreslår etableringsstopp, och det skulle innebära, vi har ju idag ungefär 10 dagmammor i Solna. Och det är en uppskattad barnomsorgsform för att en del barn vill ha den här lite mer hemlika gruppen där man träffar samma barn och samma fröken så att säga varje dag. Och vi kristdemokrater pratar ju just om subsidiaritet, och det här är då ett konkret exempel att vi politiker ska skapa förutsättningar för familjer att fatta bra och kloka beslut hemma vid köksbordet om till exempel hur de vill organisera sitt liv och barnomsorgen. Det ska inte vi politiker lägga oss i, utan vi ska ge dem bra förutsättningar att till exempel kunna vara hemma inom ramen för en flexibel föräldraledighet. Men utöver det också vad gäller det här med barnomsorg då, att de ska finnas olika alternativ därför att familjer är olika och barn är olika. Det är väl ett
Vad skulle ett etableringsstopp innebära då i Solna? Då skulle man vara tvungen att starta fler förskolor eller? Ja, det är ju klart. Det är ett antal barn som skulle behöva få en plats i en förskola. Sen innebär väl etableringsstoppet att de befintliga får ju finnas kvar. Och då vet man inte under hur lång tid de kommer finnas kvar då. Jag vet inte om det innebär att när de sen går i pension så kanske inte det är någon annan som tar över. Det, ja, sådär. Men jag tycker det är ganska så här klåfingrigt av då politikerna på riksnivå att här är en barnomsorgsform som inte ens används av 2% utav Sveriges befolkning. Av 2% av de som har barn i barnomsorgen då. Och då måste man klämma åt det för att det passar inte utifrån några ideologiska skygglappar som de har på riksnivå då. Sen tänkte jag väl ta en lite annan aspekt. Man pratar ju väldigt ofta om subsidiaritet i termer av att allt ska decentraliseras och det ska tryckas ner och sådär. Men jag vill lyfta ett av Kristdemokraternas andra förslag som faktiskt handlar om att centralisera istället. Där vi pratar om att förstatliga eller att staten ska ha ett större ansvar för sjukvården och sjukhusvården. Att helt enkelt regionerna har spelat ut sin roll för att det var en konstruktion som man ritade någon gång på 1850-talet eller någonting sånt. Så det har ju gått ganska länge. Och skulle vi sätta oss och göra ett helt nytt system idag och tänka hur ska vi göra ett helt optimalt sjukvårdssystem så kanske man inte skulle göra det i form av 21 regioner. Så där har ju Kristdemokraterna utifrån samma princip landat i att ja, men det blir en mer jämlik vård om man istället gör det här centralt. För då vet man att det inte behöver vara en skillnad att någon måste vänta flera månader på en viss cancerbehandling medan det i en annan region går mycket snabbare. Så att det är ju också ett utslag. Så att subsidiaritet kan både handla om att man ja, då skapar förutsättningar för en lägre nivå i samhället att fatta sina egna beslut. Men ibland handlar det också om att man tar upp beslutanderätt därför att man bedömer att då får man en större liksom, kraft i det och ett bättre utfall helt enkelt för flertalet. Och någonstans där så ligger ju också den här tanken om vi säger förvaltarskap. För att vi rör oss ju aldrig med våra egna pengar. Politiker har ju inga pengar. Utan det handlar ju om vad skattekollektivet betalar in och hur vi ska kunna då gemensamt också nyttja det. Och då skulle man ju kunna nå en högre ändamålsenlighet ifall man har sjukhusvården statlig. Kanske man kan få mer kostnader, även om det inte är primärt, men det är också en del som man kan väga in i det. Absolut, och när du ändå nämner förvaltarskap som man säger så är det ju också en av Kristdemokraternas ja, bärande principer. Och jag brukar, när jag tänker på begreppet förvaltarskap, både tänka ska man säga, ekonomiskt förvaltarskap, men också då såklart förvaltarskap när vi pratar om naturen. Alltså båda de här måste gå hand i hand. Och i Solna där vi bygger ganska mycket, vi har en översiktsplan där vi har sagt att vi ska bygga ungefär 800 lägenheter per år. Och detta är då i, till ytan Sveriges tredje minsta kommun. Och ni ser ju kartan här bakom mig. Man kan se att ungefär en tredjedel utav Solna är blått eller grönt i meningen att det är ja, sjöar eller vatten. Eller någon typ av naturreservat och vi har en nationalstadspark. Så att ungefär en tredjedel av Solna är liksom, ja, där kommer det inte att byggas någonting alls. Då. Och när man då tittar på ett byggprojekt så konstaterar man ibland att om någon anledning så tyckte de att det var jättebra på 50- och 60- och kanske till och med 70-talet att gräva ner sopor här. Jaha. Ja, så att det gjorde man då och inte bara i Solna utan överallt i Sverige. Och som ett led i förvaltarskapet då, så, ja, då sanerar man marken och så gör man det lämpligt för att ha bostäder och kanske en förskola på. Och möjliggör för nya Solnabor att bo där kanske 100 år framåt. Så att, det tycker jag också är ett exempel på förvaltarskap faktiskt. Och det är både att bevara och också rätta till tidigare fel. Som du säger. Exakt. Ja. Jag var lite nyfiken, du nämnde ju personalismen. Ja. Och det är också ett sånt ord, så nu har vi förklarat subsidiaritetsprincipen som är ett ord som inte liksom riktigt svänger om vi säger så.
Men vad är personalism? Personalism, ja det är ju också ja, kanske lite krångligt, men man kan ändå tänka så här att människan är en person och att man då helt enkelt tittar på personen istället för att stirra sig blind på att man är en individ eller ett kollektiv. Att en del liberala så att säga, tankar, de för ju väldigt mycket liksom, tanken till individen. Möjligen ska det finnas en stat i bakgrunden som kan kompensera upp för vissa saker när individen så att säga, blir svag. Då. Men då är det fortfarande att det är staten som är den som kompenserar upp och individen ska vara stark och kunna förverkliga sig själv och allt detta. Och självklart så ska ju individen kunna förverkliga sig själv, men att inom ramen för personalismen att man faktiskt utvecklas i en gemenskap med andra personer och att man inte gör det på bekostnad av andra människor. Och då tänker jag att den kanske naturligaste formen när man börjar är väl egentligen i familjen helt enkelt. Att man är en del av en familj och att man i den familjen då ja, har stora syskon, småsyskon, föräldrar, farföräldrar, morföräldrar som man lär sig vad som är rätt och fel och hur man ska bete sig mot andra. Mm. Så jag tycker att personalismen är en väldigt fin, vad ska man säga, mellanväg mellan det här väldigt socialistiskt kollektiva, att alla ska på samma sätt som vi pratade om här i början då, eller förskola då, att ja, det ska inte finnas någon dagmammor för att då finns det statistik på att de under 2 år i skolan har lite lägre, men sen kommer de i kapp kanske. Men att alla måste vara i samma form och alla måste vara i samma form redan från början. Liksom det kollektiva eller det här väldigt individuella, att sköt dig själv och bry dig inte om andra. Det här individualistiska, att det enda du behöver tänka på är dig och din så att säga. Så att jag tänker personalismen är ett bra, ja, en bra medelväg framåt där och att den kan både vara i en familj men den kan också vara i ett föreningsliv, i någon idrottsförening eller annan typ av kulturyttring. Mm. Och där tänker jag ibland så liksom, när man tänker utifrån personalismen att jag är ju också kommunpolitiker i en betydligt mindre kommun. Men att man inte springer ifrån föreningslivet som du nämner och liksom lägger allting på kommunen, att det är kommunen som ska göra och kommunen som ska ta, utan att man, precis som du pratade om samverkan med polisen, också har samverkan med föreningslivet. Ja, det är jätteviktigt och vi har ju över åren här under tiden som vi har haft ansvar för Trygghetsrådet bland annat se till att det har funnits flera anställda som kan arbeta med samverkan med föreningslivet och det finns goda krafter i form av nattvandrare som har gjort det i inte bara 1 år och inte bara 2 år utan kanske 5, 10 och ännu längre tid tillbaka som knappt själva ens har barn i den åldern att de egentligen kanske behöver nattvandra men som fortfarande gör det och se till att det blir av. Att vi från kommunen då kan stödja upp sådana goda initiativ och se till att precis som du säger att inte allt måste ske i kommunens regi för att det är inte så att kommunen alltid vet bäst eller att staten alltid vet bäst eller att vi politiker eller för den delen tjänstemän i kommunhuset alltid vet bäst utan det är faktiskt så att ibland så måste det finnas initiativ i föreningslivet som man gärna kan stödja. Då. Mm. Det har du helt rätt i och det har vi också märkt nu under ja, coronatiden som har varit att det har varit mycket mera samverkan med en del föreningar och det finns ett stort engagemang bland många medborgare att hjälpa till. Det är väldigt fint. Ja, vi har ju nämnt några av byggklossarna men man bygger ju inte en hel ideologi på 3 bitar som vi sa då, subsidiariteten, personalismen och förvaltarskapet. Hur ser du på helheten? Ja, nej men jag nämnde ju här, om man tog då till exempel förvaltarskapet, att jag brukar tänka att det handlar både om ekonomiskt förvaltarskap och om så att säga, miljömässigt och hållbarhetsmässigt förvaltarskap. Sen finns det ju flera andra byggstenar, precis som du nämner, och
Det är ju så att när man har alla de här som en helhet, då har man så att säga det som utgör den kristdemokratiska ideologin. Vi har bland annat människovärdet, förutom de som vi har nämnt, och den kristna etiken. Ja, vi heter ändå kristdemokraterna. Mm. Och jag brukar ofta prata om den kristna etiken i termer av att det som du vill att en annan ska göra för dig, det ska du göra mot den personen. Man behöver inte vara kristen, man behöver inte vara religiös överhuvudtaget för att tycka att det är en bra princip att leva efter. Mm. De små naturliga gemenskaperna som också går i hand med de här personalismen och solidaritetsprincipen som också finns. Då, att vi har ett ansvar för våra medmänniskor. Förvaltarskapet, solidaritetsprincipen och ofullkomlighetsprincipen. Mm. Den är skön. Ja, den är skön och ger också en, vad ska man säga, en viss ödmjukhet inför att man kan faktiskt göra fel, för att människor är till sin natur sådana som begår både rätt och fel. Och ibland så är det så att man har perfekta rutiner på ett papper i en verksamhet inom mitt ansvarsområde i äldreomsorgen. Så ja, det finns bra rutiner, det finns bra medarbetare, men även de bra medarbetarna ibland gör något misstag och då har det uppstått någonting som är fel. Och det måste man vara beredd på att det kan ske och att det kan så vara helt enkelt. Så att ofullkomlighetsprincipen är ju någonting som ändå ger en ödmjukhet inför att ja, man inte alltid vet bäst och att ibland så kan man trampa snett och då finns det också en förlåtelse att man kan få en ny chans ofta. Mm. Många av våra politiker, jag har ju pratat med flera stycken nu och de nämner då dels lite kanske olika favoritprinciper men också helheten. Hur tänker du kring det med ideologin? Ja, nej men alltså det blir ju väldigt svårt att plocka ut en princip och fortfarande hävda att man har helheten. Därför att då saknas det en tårtbit eller en del av de här byggstenarna som man landar i liksom, slutsatsen kring. Sen är det såklart att i vissa beslut så är någon av principerna väldigt tydligt övervägande på något sätt. Men ett medskick eller en tanke som jag ändå har, det är att argumenterar man bara utifrån de här byggstenarna, de här grundstenarna, så är det så att man kan landa i olika slutsatser. Det är ju faktiskt så att när vi har våra riksting så har vi ganska frejdiga debatter i ganska många olika typer av ämnen. Och alla argumenterar med lite olika ingångsvärden utifrån de här principerna som finns som byggstenar. Och det är också såklart om man lägger mycket mer tyngd vid 2-3 utav de principerna, ja, då kommer ju också de att skälpa över så att man kanske tycker på ett visst sätt. Så att Kristdemokraterna är ett stort parti i antal medlemmar, ett växande parti i antal, så att säga, i befolkningen som sympatiserar med oss. Och det finns en stor bredd i hur man tänker kring olika frågor. Samuel, vi har pratat i nästan en kvart nu. Jag vill gärna tacka dig för att du har varit med och inspirerat andra kristdemokratiska politiker om hur de kan tänka ideologiskt i sitt beslutsfattande, men också andra som bara är intresserade funderar på hur tänker en kristdemokrat. Ja. Tack så hemskt mycket att du har varit med. Ja, men tack själv. Roligt att vara med.